Stopp då. Ja! Kristoffer Jönsson. Mikael Sörensen. Kom igen, Nu är det kråkbröd där för honom. Morgon i kråkbröd. Mellan stora gula Volvobilar. Men det är inget problem för Mikael Sörensen. Han ger sig inte. Tom Enarsson tar sig förbi Kristoffer Jönsson som är långt ut vid sidan om banan och kör. Och Mikael Sörensen har tagit sig förbi Jimmy Jönsson. Micke Sörensen? Micke Sörensen, Jimmy Jönsson, Tom Enarsson och Kristoffer Jönsson. Nej. Kom igen, Stoffe! Och då är Kristoffer Jönsson här igen. Rebecka Jonsson, 5. Nej då, han ska väck. Jag fick varning. Och det är Jönsson som tar och kommer förbi. Räcker det? Det är inte. Här är det nära rullningar, men Tom Enarsson redan ute. Ja, men Stoffe skickar inte Tom, han är ju, de är kamrater. Micke Sörensen. Ska ju köra schysst. Kolla, han skickar. Kom igen! Ja! Kom igen, Jimmy! Rebecka Jonsson tar och Tom Enarsson. Johan, köra det. Katarina, vad sa du? Gud, som ställde i varje fall förbi.